Magnus Esarsson, vänjar till första och Nujan Linon till kvinnan. Tablet till silver, kvart hur du har se om finalen 0-3 mot Danmark. Lite skuffad akkurat nu. Det är allt för kort tid sedan vi tappat. Men 3 set, vad är det bästa jag tycker det? Ja, det var det, men vi manglar en tand med, så hade vi fått tredje setet med. Vad var det som var största målet mellan Danmark och Sverige idag? De nådde att pressa oss väldigt gott i serverna, så vi fick inte ordentlig gang i vårt angreppsspil. Plus att de spelade taktiskt gott, och dessvärre fick vi inte styr på det. Men samman om till silver och en norrländska kapping, 3 flott urslut. Hvis du ska ta samman om kappingarna, vad vill du så säga om så här 4 distarna? Ja, jag syns att vi spelar riktigt gott. Egentligen alla kamperna, men idag möter vi bara bättre håll. Och de står på hela vägen igenom, så det tippar till vår favör i går, men dessvärre inte idag. Ja, just det mot Norge här till att vinna en 5-setare. Hur så värt han upplevelsen? Alltså det var helt syk kamp. Alltså det är en av de, eller det är den sykaste kamp som jag har varit med till. Vi spelade otroligt gott och var otroligt tålmodiga och blev vid till att, ja, intill att vi vann sista bollen. Är det största upplevelsen du har haft som första landslagsvänjare? Det som mot Norge? Ja, alltså sådana bara generellt som tränare så syntes det var helt fantastisk fight. Och ja, vad ska jag säga? Det är alltid här och nu så blev det fantastiskt, och det var det igår, och den glömmer jag sent. Hur var det att ta lot i den stora kapping på hemmavällen? Det var väldigt sjovt, väldigt stor stötte och väldigt gott att märka den stötte som vi fick här. Om vi inte tackar framtiden till Josefin och ser framtiden till förskott kvinnofotboll till Björstad. Ja, väldigt många goda spelare som jag hoppas fortsätter med att spela. De kommer nog säkert någon av dem till och med att dra utomlands till att läsa, och jag hoppas de väljer att sätta sig också på en volleybollkarriär och stötta upp om att landslaget blir ännu starkare nästa år. Magnus, du är inte harmer nu, du har mist Gotland, men på tog i färden så först var jag glad för dessa silvermedaljerna. Ja, det gör jag, och jag är där. Och jag var väldigt glad man igår för den här flotta prestationen hos pierna. De har verkligen förtjänt det. Jag känner att locka, Magnus. Tusen tack.